favorit för Jörgen Westholm, favorit för nummer 10 Rebo och 4 Jordi Maggio. Laddas för täten, tre Valdes Rewine jagar ledning. Invändigt finns nummer 2 Lincoln Neuer, även om ett Laurinas Denetour. Ett Laurinas Denetour. Det är riktigt format nummer 3, Valle Streamline. Längre ut i banan nummer 5, Robin Roof. Gör upp inledningen för nummer 6, Julie Devine. Robin Roof pressar sig till ledning, utgången av den första kurvan. 8, Sigge Silvio då, som heter i andra spår. 10, Dreambow attackerar i tredje spår. 4, Jordi Maggio också med bakom som 2 i tredje spår. 9, Copymade 4 från slutet. Den sista klungan hade vi nummer 11, Fighting Backs. På tundan, 500 meter efter kilometer till 1.09,5. Och det är Robin Roof i ledning. Och stackars 4, Jordi Maggio, hängande ut i tredje spår i årets andra start. Thomas Korvenoja tvingas till slut plocka upp sin häst och backa ner honom i kön. De är väl mer eller mindre förstörd för nummer 4, Jordi Maggio. Robin Roof varvar på kilometertiden 1.13,5. Alldeles strax ut på slutrundan smet ytter nummer 10, Dreambow. Andra ytter för nummer 8, Sigge Silvio. Bryt på ledaren 3, Valle Streamline. Tredje ytter 2, Lincoln Neuer. Fjärde ytter för 9, Copymade. Femte ytter 11, Fighting Backs. Sjätte och sista häst i andra spåren på 7, Järtinek. Vi har 800 meter till mål, 9 Copymade, alltjämt kvar som 4 i andra spår. Nu har hästen med sig ut på sista bort i långsidan. Robin Roof med 2 lopp i kroppen. Alltjämt i täten, första attacken från nummer 2 Lincoln Neuer, ut och framför nummer 8 Sigge Silvio, som debuterade för Jarno Kaumanen med äran och vann direkt. Attackerar via tredje spår, 2 i tredje spår, 2 Lincoln Neuer, 3 i tredje spår, 9 Copymade, 4 i tredje spår och 11 Fighting Backs. In i slutkurvan, det är ledning från nummer 5, Robin Roof, 8 Sigge Silvio, nu fram utvändigt av ledaren. Där bakom 2 Lincoln Neuer kommer fram som tredje och så attackerar 9 Copymade ännu längre ut. Först in på upploppet kommer nummer 5, Robin Roof, utvändigt 8 Sigge Silvio, 2 Lincoln Neuer, närmar sig med det stora vägvinnande steg, kommer fram utvändigt 5 Robin Roof, alltjämt med övertag, men här kommer nummer 2, Lincoln Neuer, som avgör och vinner till slut med en längd. Segen till Sverige. Och lite till Finland också. Ja, det gör man kallt, ja. Även om han sedan många år tillbaka är bosatt i Sverige så får han, ja, om inte varje år så nästan i alla fall, åka till Finland för att motta någon form av pris. Har sina sportsliga framgångar, Jorma Kontio. Han är otroligt stor idol i Finland. Berätta mer. Nej, men alla där, jag har inte varit uppe i Finland, men jag har hört och sen när jag väl var där. Alltså, alla pratar ju om Jorma Kontio. Det är som Zlatan kommer. Så kan man beskriva det hela. Jompe kallas han bland annat i Finland. Oskar Westberg finns nu med förstemannen i stall med Lander Lundström. Ja, men det gör jag. Han ska ploppa i tussarna här på Lincoln Loy och Marcus Sjöne. Vi kan väl börja med segerkusken. Ja, Jorma, vad tänkte du under loppets gång? Ja, det är bra lopp och han bra ut på sista 600 meter. Han kommer bra. Han vann och säkert och upploppet. Du var på middag med presidenten. Hur var det? Ja, det är bra. Du vill träffa Vinter och ja, nu har svära hästarna. Tror du att presidenten spelar vinnare på Lincoln Neuer? Hoppas att han vinner. Vi ska se om vi kan hitta några. Nej, nu tappar vi Marcus Sjön här. Vi återkommer tillbaka till er. Ja, Jorma Kontio, han får umgås med celebriteter i sitt forna hemland. Ska vi...